Men inte än. Midsommarlov har varat nu sen våren 67. Då blev jag avställd förtidspensionär och det var lika gott det. Och jag funderar på att lämna landet, men jag blev kvar här i min del av stan. Midsommarlov, jag njuter det just här i detta nu med mina gubbar och en flaska dräck. Tänk när man rökar på det goa gräset mens fläckar snurrar runt på en styv peck. Jajamän. Och nu sitter vi och göttar oss här. Haraldsson, Bogdan, jag och ett flak folk. Nej, vad är det inte Leif Lotus som sitter där borta och suger i sig preppen? Jo, mensam. Fan vad roligt att du kunde komma du. Vad roligt. Ja, det var härligt. Jag ska sjunga lite här nu då. Varsågoda. Och jag önskar mig många soliga dagar så det blir varmt i parken där jag bor. Min sommarlövar jag ska bli som somrarna var förr när jag var ung och stark och hade peng. Håll hårt i plånboken alla turister, för här är Robertson med ett gött gäng. Ett goe gäng med Robertson på parkbänken med dragspel och allt. Alltså. Det är Rally P3.